Vi tänkte ta reda på, vad händer om man blandar O'boy och Coca-Cola? Ja, hej hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Inga konstigheter. Jag som är figgen bakom kameran, han är Thomas och... Idag, ja, då ska vi, precis som jag sa innan där, ska vi blanda saker med Coca-Cola. Bland annat just O'boy. Men innan vi kommer dit så måste vi göra lite andra saker. Bland annat blanda det med snabbkaffe. Saft. Varma koppen. Och pulvermos. Hur kommer ni på alla såna här galna? Ja, vi är sjuka i huvudet. Tycker du om vad vi gör? Glöm inte att du kan tumma upp klippet redan nu. Vi behöver... en vattenkokare. Snabbkaffe. Och så tänker vi att vi kör Cola Zero, för det är ingen socker i. Så slipper vi massa residue i den här. Mm, tror du att det verkligen kommer bli ett problem? Jag tror det. Jag tror det är en risk som finns. Okej. Ja, ansvarstagande av dig. Ja, sån, ja. Thomas, jag har en fråga. Mm. Jag glöm. Kaffe sa vi först. Då tänker jag att vi tar en kopp. Fyller på så här först. Ja, det är onödigt att slösa. Exakt, det skulle vi aldrig göra på den här kanalen, för vi är klimatsmarta. Fan, vi borde kontakta Greta. Ja, för samarbete. Minska ditt matsvinn. Ett, stäng ner inga konstigheter. Har du tänkt så här? Jag har alltid varit nojig på hotellrum för sådana här. Asså. Jag tänker alltid att någon har kissat i dem. Ah. Alltså, normala människor kissar inte i de här, jag vet. Men jag får för mig saker. Och det är ju mitt fel. Mm-hmm. Inte hotellets fel eller de som kissar i dem. Ja, nej, nej. Nej. Därför använder jag aldrig vattenkokare på hotell. Man vet ju inte vem som har varit där. Det kan man göra så här sjukhuvudet. Thomas, du som dricker mer snabb kaffe än vad jag gör. Ja. Tar man i kaffet först, eller? Ja. Det här är Eldorados då. Ja, vi tar inte på Ica för en gångs skull faktiskt. Hur mycket ska man ha till en kopp nu då? Häll i bara. En tesked. Och så tar du matsked. Det här är en stor tesked. A.k.a. matsked. Så. Jag har en kaffekopp här. Thomas. Jag hittar champignon. Va? Men fan lägger tillbaks det här i disken. På riktigt. Min mamma jobbar inte här. Vem fan gör så? Och vem äter mat med champignon? Alltså, vem äter champignonmat med sked? En jävla bebis. Jag äter med sked. Ja. Känner du lukten? Doften? Vet du vad vi glömt? Nej. Tagit reda på Kolas kokpunkt. Vi vet inte riktigt. När. Jag tror att den är 100 grader. Aha, okay, aha. Eftersom det är just det här i vatten. Ja. Typ. Ja, klart. Ja, nu är klart. Har du plicken? Ja. Tänker vi låter det här stå lite. För det här kommer vara alldeles för varmt för mig att dricka. Vadå 100 grader? Det är väl inget problem. Ja. Ebba Grön, de körde 800 grader. Ja, men kan man lita på dem? Nej. Nej. Men du kan lita på mig. Och apropå lita på mig, glöm inte att vi har en massa mysig merch. Vart hittar du den då? Jo, den hittar du på ingakonstigheter.nu. Och vet du vad? Du kan också få den signerad. Så jag och Thomas kommer sätta oss här. Lägga din merch här på bordet. Smeka ut den. Och skriva våra namnteckningar om du så vill. Ingakonstigheter.nu. Vi låter den stå lite. Så kör vi lite varma koppen, Thomas. Mm, gott. Mm, maskens. Men vi kan ju inte vara den första som häller cola i en vattenkokare, va? Lämna gärna en kommentar, för vet ni vad det annars är? En världspremiär! Vi kan ju köra lite kallt så länge, Thomas. Mm. Vet du vad? Vi har ju någonting som heter saft här, och det är en söt fruktdryck. Ja. Jag har inte druckit saft, tror jag, på 20 år, minst. Det luktar lite barndom. Hade ni så här stora dunkar, eller? Nej, det hade vi inte. Okej, då har vi kokat upp en batch till kokta cola. Ja. Här var en kul ordvits, Thomas. Alla skrattade nu. Vi börjar med varma koppen. Okay. För den ska vara varm. Ja. Det hör man nästan lite i namnet. Ja. Det finns en liten hint där. Det luktar ju mycket riktigt. Ost luktar det. Det är bara i skiten. Ja, i skiten. Den här färgen. I och för sig, det finns ju folk som tycker om kaffe med mjölk. Men det här är väl vidrig färg. Tror du inte att det är lite för lite vätska egentligen i för en Thomas, varma koppen? Thomas. Så här har jag alltid gjort varma koppen i 100 år. Då har vi O'boy. Det finns ju vissa idioter som tar mjölken först.
Här står det 2 dl mjölk till 3 teskedar. Men om ingen tittar, då kör man 6 teskedar här. Jaha, oj. Det är såklart, det gjorde alla. Det gjorde du också, Thomas. Ja, minst. Haha! Gud vad gott det luktar, Thomas. Mm. Det är typ socker bara. Ja. Om du dricker O'boy, eller någon som druckit O'boy, tumma upp klippet. Det här är verkligen så här doftminne. Och det här känns ju som en lämplig grej till sånt här litet glas. Och sen toppar man det med mjölk, tänker jag. Men vi toppar det med Coca-Cola, för vi är rebeller på den här kanalen, ser du. Jag tänkte det skulle, vad heter det, sjunka undan lite, men det blev inte. Det här ser skumt ut. Okej, okay, sist men inte minst nu, Thomas. Där ställer vi den. Sen ska vi smaka hela det här underverket. Vad gott. Ja, gud vad gott. Så vi tar Eldorados pulver potatismos. Det är pulver potatismos, det är inte bara pulvermos där. Mm. Och då tänker vi att vi kör en halv påse. För Thomas måste ha lunch imorgon också. Ja. Och apropå att få oss mätta och belåtna. Glöm inte, ni kan bli medlemmar här på kanalen från 20 kronor och stöttar ni oss ekonomiskt. Och det gör att vi kan göra ännu mer roliga saker. Så är det faktiskt. Och vid 100 medlemmar, då har Thomas lovat att vi ska köra en livestream. Så är det faktiskt. Här har vi en påse med godsaker. Herregud vad gott. Och jag har sagt det förr, jag säger det igen. Jag tycker att pulvermos är gott. Men det är inte samma sak som potatismos. Nej, nej. Men det är gott. Nu gör vi så här. Som en matant. Oj, vad gult det var. Mm. Ska vi röra ner kolan i det här. Det här ser ju, jämfört med vanlig pulvermos, det här ser mer flakigt ut. Men det här är ju den billigaste. Ja, det är det faktiskt. Det ser ut som en sån här ayatolla. Ja. Det ser ut som glass. Alltså sådär ice. Ja, sån här iglo. Ja. Lite mer vatten kanske. Eller jag vet inte. Nej, jag tror det är bra. Eller vatten, vad säger jag? Ja, Thomas. Du är så tossig. Vem skulle använda vatten till något sådär? Exakt. Det luktar så jävla sött. Den är ju inte riktigt klar, man säger så. Nej, den ska stå och mysa till. Ja, men jag ser ju pulver fortfarande. Jatje! Vem är det som är kocken här? Okej, okay. Kocken, varsågod, smaka på din... Ja, var du här är kaffet, ja. Ja. Okej, okay. Cola och snabb kaffe. Det är som någon har 10 skedar strösocker i. Oj. Men det är ingen smak av kolan. Nej. Det är bara... Det är så otroligt jävla sött. Så är det perfekt för någon som har 10 skedar socker i? Exakt. Och kör kola istället liksom. Ja. Vad hade vi? Det var O'boyen. Nu ska vi se. Saften. Saften. Den har ju löst sig väldigt bra för det är vätska och vätska. Jävla idiot. Smakar inte mycket kola alls. Uh-huh. Men det var kolsyrad jordgubbs kött och fräs. Uh-huh. Det känns fel. Okay. Det är någonting som känns fel bara. Mm-mm. Men du har inte sett fingret på. Men det smakar inte kola någonstans. Uh-huh. Kör lite varma koppen då. Och det här är ju då, för att förtydliga, ost och broccoli, en klassiker. Jag känner lite här i botten att det är lite kvar som behöver röras. Mm. Kanske får en broccolibit. Luktar ostigt. Det gör det ju. Jag sitter ju som en jävla gam nu. Ja. Alltså... Det smakar som fötter luktar. Men är det ostdelen eller? Nej, det är kombinationen. Mm. Det är en söt ostsmak. Mm. Måste ha lite till. Bara för att kunna... Alltså, det låter sjukt när jag säger sånt. Men liksom, vi är ändå noggranna, tycker jag. Det luktar som en buss en riktigt varm sommardag. Mm. Där det sitter 15 manliga tonåringar. Här har vi då O'boy och Coca-Cola. Väldigt mycket O'boy-toner ändå. Det är som man har haft surmjölk. Syran och O'boyen gifter sig inte bra. Det är liksom är verkligen... I och med att det är lite kolsyra kvar.
och så massa syre och skit i den där. Det är lite sur mjölk. Om man dålig mjölk tillsammans med O'boy, då tror jag man får det här. Nu kommer vi till middagen då. Okej. Det ser ut som... Lapskojs. Ja. Och det liksom börjar också sätta sig. Jag tror det... Ska vi tapetsera, Thomas, så är det nu vi gör det liksom. Mm. Där har vi ett... Ska vi tapetsera ditt vardagsrum med eldorado och potatismos? Ja, varför inte? Det är så angenäm färg. Ja, det också. Ja, men puts, kanske. Åh, fy fan. Åh, fy fan. Det är något som är så jävla fel här. Här är första som tålar... Kolatonerna kommer. Men det är något som är så jävligt fel. Thomas, smaka. Visst är det något som är så jävligt fel? Säger du och slickar av skeden. Vet du vad det smakar som? Nej. Rotmos. Nej, det gör det inte. Jo. Nej, jag vägrar. Jo. Rotmos är gott. Vi har skapat rotmos. Nej. Kola, zero och eldorado. Potatismos blir rotmos. Den heter mustiga smaken bak i gommen. Nej, Thomas, du har fel. Nej! Du har jättefel. Rotmos. Nej. Och färgen också. Nej, ja. Thomas, ge dig. Jo, när jag lägger till det i efterhand. Vilken var din favorit här då? Om jag måste välja? Mm. Med kaffet, tror jag. Kaffet. För den funkade bäst. Mm. Vidrigaste var moset, på något sätt. Och sura mjölken. Det var ingen hit det här. Men tyckte du det var en hit? Så glöm inte att tumma upp klippet. Glöm inte heller prenumerera på den här kanalen så ni inte missar någonting. Det blir nya klipp varje lördag 09.00. Glöm inte heller, du kan bli medlem om du vill stötta oss. Och det vill du. Om du är över 18 i alla fall. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Vi ses i nästa avsnitt. Ha det gott nu. Hej!